frokost och mått man drick. Så funkar liv i är på jolin. Eit man sjuke man i skick. Ibland så är man tröjt på måning. Då man vaknar i sin säng. Då har man troligtvis sov dåligt. Eller så var man upp för länge. Men det är dagen som är livig. Och varje dag kan man följa med liv. Väggantem halder upp hus i. Fönstring släpper ljus in. Tak i ska ha en lutnutning. Så att vattnet lätt kan rinna. Pengantam ska man betala med. Har du mycket är du rik. 2 gånger 2 jag är var 4. Är simpel matematik. Och i ett hem finns det personer. Och personligen så bor jag i ett hus. Hej du människa, knall upp på huvud, axlar, knä och tå. Vi skrattar och vi gråter, vi bråkar och förlåter. 1+1 jag är 2. Om vägen är det enda målet, är målet att finna en väg. Och fast solin snurrar runt solin hindrar vi ju inte mer. På huvud, axlar, knä och tå. Vi skrattar och vi gråter, vi bråkar och förlåter. 1+1 jag är